Två andra typer av navigation som vi kan använda oss av på vår webbsida är sekundärnavigation och inline-navigation. Tänkte skulle ta och kika lite grann på vad de här två typerna av navigation är för något. Om vi börjar med sekundärnavigation så använder vi sekundärnavigation för att ge stöd åt den primära navigationen. Sekundär navigation kan exempelvis vara taggar som vi har om vi har vissa produkter märkta med vissa taggar så kan vi då använda taggar som en sekundär navigation. Vi kan använda breadcrumbs, det vill säga att hierarkiskt visa upp vilken sak som hör ihop med vad. Vi kan använda eh, relaterade poster och relaterade produkter för att åstadkomma den här sekundära navigationen. Om vi klumpar ihop allting så sekundär navigation handlar om att på något sätt ge stöd åt den primära navigationen. Allting utgår ändå från den primära navigationen, men det finns andra typer av navigation som vi kan använda för att underlätta för besökaren att helt enkelt hitta rätt. Om vi tar ett exempel på kategorier så i Wordpress har vi ju stöd för kategorier. Vi kan ge våra olika produkter eller våra olika sidor som vi har. Vi kan klumpa in de här produkterna i primära ämnen helt enkelt. Under exempelvis mat, vegetarisk mat, så kan vi ha en del olika produkter i den här kategorin. Så på det sättet använder vi kategorier och om vi vänder på konceptet lite grann så har vi å andra sidan taggar och taggar är det som vi skapar av våra sekundära ämnen. Vi utgår exempelvis ifrån våra kategorier och i våra kategorier så kan vi då se att vissa delar i den här saken som vi vill presentera. Vissa saker kan relateras till flera olika kategorier och sammantaget så bildar det här de taggar som jag använder på sidan. Taggar ja. Taggar är en väldigt effektiv version av sekundär navigation som vi gärna kan använda oss av. Taggar ger mig en sömnlös brygga mellan olika kategorier och mellan olika menyalternativ som kan finnas i den primära navigationen. Så taggar är väldigt bra. Vi bryter de här vattentäta skotten som kan finnas mellan olika menyalternativ, mellan olika kategorier. Vi använder taggar för att knyta tillsammans relaterat innehåll helt enkelt. Vi kan med hjälp av att skriva taggar på ett smart sätt hjälpa besökaren att hitta saker som besökaren inte ens visste att den letar efter. Nästa typ av eh, sekundär navigation får bli Breadcrumbs. Breadcrumbs är en väldigt vanlig variant av sekundär navigation. En Breadcrumb hjälper användaren att hitta det man söker. En sak som funkar bra med Breadcrumbs navigation är om det vi vill presentera är väldigt hierarkiskt i sin uppbyggnad. För hela poängen med att använda sig utav Breadcrumbs som navigation är att vi kan på något sätt hierarkiskt sortera in informationen. Bra exempel på när man använder Breadcrumbs skulle kunna kunna vara till exempel en webbsida som säljer datorprodukter. Där kan man då i Breadcrumbsen ha datorkomponenter, interna komponenter, grafikkort och så vidare. Och då kan man använda den här sekundära navigationen i form av en breadcrumbs navigation för att se alla andra grafikkort som finns inne. Så den här sekundära breadcrumbs navigationen är väldigt väluppskattad och används ganska flitig, men är som sagt inte alltid superenkel att få till. Ska du ha en breadcrumbs navigation så kräver det att sajten i sig är välstrukturerad och att saker och ting kan lagras på ett hierarkiskt sätt. Om du exempelvis har en blogg så kan det ju vara väldigt svårt att använda sig av breadcrumbs navigation eftersom det är väldigt svårt att kategorisera in fasta saker att ha i en breadcrumbs meny. En annan väldigt vanlig form av sekundär navigation är den som vi hittar i foten. Det går ju naturligtvis trender i det här men trenden de senaste åren har varit ganska tydlig med att foten har blivit ett fullständigt normalt ställe för besökaren att leta efter navigationen i. Normalt sett så vill vi ju ha en hierarkisk navigation antingen längst upp eller på sidan men ögat har blivit väldigt kompis med att leta efter navigation just nere i foten. Om man inte hittar det man söker på sidan så är det väldigt lätt gjort att man scrollar till botten för att försöka att hitta det man letar efter i foten. Det går ju som sagt trender i det här men eh... Att ha en stor foter det är ingen nackdel. Vi kan väl se några exempel på det här med fotrar som används. Här har vi en webbsida som heter battle.net och på battle.net kan man läsa om lite olika saker och vill vi veta vad man kan läsa om i foten så har vi då en jättestor länksamling med saker och ting som eventuellt en besökare kan tänkas vara intresserad av. Så battle.net blir första exemplet på sekundärnavigation som man placerar i foten. En tidning som heter TTELA.se eh, såg ut så här. Vi har återigen en stor footer och i foten så kan vi hitta saker som man nu för tiden förväntar sig hitta i en footer. Exempelvis vem är chefredaktör, vem är ansvarig utgivare, vad har vi för adresser och de länkarna som vi mest vill pusha för hittar vi också i foten. Så att ha stora fotrar det är jättepopulärt och det är där ögat ofta letar efter att få reda på mera länkar om man inte har hittat det tidigare i texten. Tänkte vi skulle ta och titta på ytterligare en typ av sekundär som vi kallar för inline navigation. Inline navigation är navigation som vi placerar någonstans mitt på sidan och inline navigationen innehåller normalt sett det som vi vill pusha för just för tillfället. Att använda sig av inline-navigation är någonting som de flesta tillverkare av något använder sig av. Tänkte vi kan väl ta och kika på några exempel på inline-navigation. Till exempel en icke helt okänd tillverkare av mobiltelefoner har den här typen av navigation. Vi ser att vi har en horisontell statisk primär navigation längst upp och rakt under det så har vi då en vanlig. Eh, inline navigation. Jag tappar ordet där, sorry. Så under våran våran statiska horisontella meny hittar vi en inline navigation med eh, en mobiltelefon som inte är av nyaste snitt, men eh, här har vi då ett exempel på inline navigation. Ett annat exempel på en inline navigation har vi på Microsofts sida. Återigen har vi längst upp en horisontell statisk meny och där under har vi olika typer av inline navigationer. I det här fallet så har vi två stycken inline navigationer. Dels har vi den gråa rutan där man kan beställa en Surface och under den gråa rutan så har har vi andra typer av inline navigation. Vi väljer att plocka ut de produkter, de eh, sakerna som vi UX mässigt vill att folk ska klicka på, även om de kanske inte sökte just det där eller inte. Vi plockar ut i alla fall några saker ifrån sidan och lägger de sakerna i form av inline navigation. Har vi tittat på Apple och Microsoft? måste vi naturligtvis titta på den tredje spelare på banan. omgubuntu.co.uk har även de inline navigation. Vi har i vanlig ordning vid det här laget måste jag säga en statisk meny längst upp. En horisontell statisk meny och under där så har vi då valt att göra inline navigation på det här sättet. Vi har plockat ut några vanligt förekommande och väl lästa artiklar i det här fallet och genom att klicka på de här olika artiklarna så kan vi då direkt hoppa in och läsa om just den här saken. Vi har helt enkelt plockat ut några produkter som vi vill att användaren ska klicka på. Dags för en liten frågestund igen då. Vilken typ av navigering är den som användarna mest behöver. Är det den primära? Är det den sekundära? Eller kan det möjligtvis vara... Ja, Jajamensan! Inline-navigation. Av de olika typerna av navigation som vi erbjuder på våran sida så är inline-navigationen den typ av navigation som användarna helst klickar på. Man kan naturligtvis mäta det här och om vi mäter så kommer vi att upptäcka att den primära navigationen kan exempelvis vara en horisontell menylist längst upp eller möjligtvis till vänster. Den är väldigt bra. Den ger en trygghet för användaren, men användaren är ändå mer benägna att trycka på just inline navigeringen. Så inline navigation, det är bra grejer det.